Doğru. Hello. Hello. Thank you. Got the sun is in though. Big boat. So it's up for us, yeah. Steve. Här är det brottna, ja. Vanessa. Thank you.
Du har passet seg kantene. Ja, jeg ser. Qui c'è due anni. No. Jag var liten då. Jag sitter fan där fisken där. Jag var utanför. Jag är det far. Man har en möjlighet att vara med. Jag mer och så att få så la. Kan du ha fått så så gott att du är med? Beställt grillad pölse. Ja, ska vi se in i påsen eller så kan jag få så några här då. Du har sett prosessen på alt det her. Her er saken. Her er grillpølse med telt. Mellom bakker og berg med hav. Det er noen smelte. Nå tar det godt opp igjen da. Ja. Det var det. Smil. Ja. Det er godt å komme tilbake. Hallo. Buongiorno. Jag var bara kör. Ja. Jag är snart tillbaka till Monterosso. Thank you. Da var vi tilbake i Monterosso. Ja, er vi her nå? Er vi her nå, ja. Thank you.
siste trappene. For i dag. For i dag. Hvis jeg kommer her, ja. Ja, styr på. Ja.